Kom igen nu då. Och snabb där, men räck ner till då. Det gör det inte. Han är kvar där ute. Han bara där måste vara lite grann där också. Då får han också hålla till. Jagas frenetiskt utav Oliver Eriksson, den MK-skrid som ligger på en tredje plats. Oliver vill åka fortare, han är på och markerar hela tiden. Och det här är nu till fördel för Pontus Flurin som... Nu var det slut för! ...nu här utav Oliver Eriksson som satt där på ett kort i kul. Att han skulle göra som man får ordning på bilen kunna fullfölja. Tar 5 poängaren, 143, Marcus Persson tar 4 poängaren och Oliver Rådklöss har varit inne och kört indexet, drar den, räddar i alla fall en